Boka din elektriker snabbt och enkelt på wiseup.se. Oavsett storleken på projektet så kommer vi när det passar dig bäst. Surfa runt och välj bland våra olika paket. Välj din elektriker och ett datum. Du får en tydlig offert. Inga dolda avgifter. Alla våra elektriker är behöriga och försäkrade och använder endast godkända produkter. Välj i vår kalender en tid som passar dig för elinstallationen. Du kan även be att få prata direkt med en av våra elektriker. Lägg din bokning. Lägg frivilligt till ett foto på platsen där du vill att din eller dina elprodukter ska sitta för att underlätta din bokningsförfrågan om du så önskar. En av våra elektriker kontaktar dig personligen för att bekräfta din bokningsförfrågan. Vi garanterar skickliga, behöriga och erfarna elektriker som erbjuder en effektiv, personlig och professionell service. Inget att oroa sig för. Du behöver inte känna osäkerhet för att öppna dörren eftersom du i förväg vet vem som kommer. Våra elektriker genomför arbetet skickligt och professionellt. Självklart städar vi också upp efter oss. Efter avslutat jobb får du ett kvitto och du kan även använda rotavdrag. Betalningen kan göras via faktura. Även kontokort kommer att läggas till i framtiden för direktbetalning.